Jag gillar att få komma iväg och uppleva livet på en annan plats. Hilda heter jag och jag var på Erasmusutbyte till Irland 2018. Jag jobbar idag på energikontoret på Region Jämtland Härjedalen, så jag jobbar med energi- och klimatfrågor. Innan det så pluggade jag på Mittuniversitetet här i Östersund och läste ekoentreprenör för hållbar utveckling. Det var genom det programmet som jag åkte till Irland på utbyte. För att komma iväg var det ju en del pappersarbete, absolut, och det kunde ju kännas lite segt. Men det var ju helt klart värt det när jag väl var iväg. Jag fick ju en del stöd och hjälp från skolan och det var också en kurskamrat, en kompis i klassen som åkte till samma ställe. Så då kunde vi hjälpas åt med lite pappersarbete och leta boende och sådana bitar. Det var 2 andra studenter på skolan som hade varit på samma utbyte till Irland något år tidigare. Så då pratade jag lite med dem och fick tips, tips på vad man kunde göra och vad som är bra att tänka på. Så det kan jag verkligen rekommendera, att hitta andra som har varit på samma ställe eller varit på något annat utbyte. Väl på plats på Irland så var det ju fantastisk natur och det var ju kul att komma dit. Men det var ju helt annat upplägg på skolan än vad det var här i Sverige. Här har jag haft 3 föreläsningar i veckan och där var det 8 till 5 ämnen samtidigt. Vi fick bra stöd, särskilt från en av lärarna där på skolan som var väldigt trevlig och kollade läget med oss så att det fungerade och vi fick stöd och hjälp med det vi behövde. Det fanns ju inte så mycket planerade aktiviteter för att nya utbytesstudenter och lära känna folk. Så då fick vi ta tag i det lite själva. Så det var några pigga utbytesstudenter från andra länder i klassen som ville hitta på saker med oss. Och sen hittade vi någon surf society på skolan som man kunde åka iväg och surfa med och lära känna folk. Med tiden lärde vi känna några irländska studenter också, så det var kul. Man fick hitta lite andra vägar när det inte fanns planerat på skolan. Jag bodde tillsammans med min kompis från Sverige. Det funkar ju ganska bra, men det är ju en annan standard på boende där. Det var ju ganska kallt och dyrt med el, så man fick fylla på en liten apparat på väggen med pengar och så såg man hur de tickade ut, så fick man gå ner till receptionen och fylla på igen. Så det var ju en intressant upplevelse, hur det funkar olika på olika ställen. Jag kommer ihåg att när jag kom tillbaka från Irland så kände jag mig väldigt glad, eller jag kände mig levande. Jag hade växt som person, antar jag. Att blivit lite utmanad och varit med om olika saker och fått perspektiv på livet här och där. Jag tycker helt klart det är värt att ta chansen och åka på utbyte. Det är ju, även om det var en del frustration och fick kämpa med vissa saker, så har jag fantastiska minnen nu och lärde mig mycket och är väldigt glad att jag åkte.